förra gången. Tyvärr förnekar han Garmen Partenkirchen fortfarande, trots påtryckningar av utrikesminister Günther och Per Albin Hansson. Vi börjar med en liten hyllning till Lennart Hyland, vår store son. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bulfest, bulfest hela dagen.
mjöl i livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Vi är alla glada bagare barn. Bullfest, bullfest hela dagen. Slå på stort har vi alltid gjort. För det är bullfest, bullfest hela dagen. Hela barn, vete mjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Vi är glada dagar barn. Bullfest, bullfest hela dagen. Slå på stort har vi alltid gjort. Men bullfest hela dagen. Edvard Persson, Skånes stor. Jag har gått vid en landsväg i hela mitt liv och sett människor komma och gå, sett skördarna gro och min torva i ro, men storkarna byggde sitt bo, sett vårarna gro, hört stormarna gro och vildgässen sträck under kvällande sky. Ja, jag har bott vid en landsväg i hela mitt liv. Jag har bott vid en landsväg i hela mitt liv. Och jag har sett människor komma och gå, och som ändå rör förbi, som i evigt förbi, ett evigt kärlek till dig. Jag har fått vid en landsväg i hela mitt liv. Jag har fått vid en landsväg. Jag har fått vid en landsväg. Jag har fått vid en landsväg i hela mitt liv. Och ett människor. Ulla Billqvist, någonstans i Sverige. För stora, hans mössa för trång, hans byxor för små och hans rock för lång. Men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. Men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. Vi ska stå vid kvinnors mål, för gossar står. Vi ligger här, vi ligger där, i skogar och skär. Vi måste
stå. Vilka är de små? För gott och blå. De ligger där i skogar och i skär. Svallar och brusar under vindarnas växande gång.